Hej allihop! Jag har fått frågan om hur man lyckas med hortensior. Och de är ju de här underbara fluffiga blommorna som ni ser här bakom. Och de kan vara lite kluriga att lyckas med inne. Och nu ska jag visa er ett rätt så fiffigt knep. Jag älskar hortensior nämligen. Och jag vill gärna köpa dem nu tidigt, men det kan vara lite utmaning eftersom jag inte riktigt gillar att stå nära varma element och sådär. Och är också väldigt känsliga för att torka ut. Så då har jag ett litet knep här som jag ska visa er. Jag gör nämligen så här. Om ni kikar ner här. Att i krukorna så sätter jag en liten extra skål. Trots att jag har ett sånt här fat under. Så kör jag ner en sån här. Och det här är de här små barnmatsskålarna från Ikea. Så vattnar jag direkt ner i dem och så sätter man ner. Och hortensia vill nämligen bli vattnad underifrån. Den vill inte bli vattnad uppe på jorden, för då surnar den till rätt så snabbt. Utan häll i skålen och så kan den stå och suga upp där. Och sen så är ni där och petar fingret i princip varje dag för att känna efter. Det får inte bli torrt, för då klarar de inte av det, då vissnar blommorna och blir hänga med en gång. Men den här köpte jag i början av januari och jag tycker den har hållit sig rätt så bra. Den är lite slokig här och var, men ändå jättefin för att ha stått här så pass länge. Och viktigt, ni kommer att märka att jag älskar blommor som man kan återanvända. Så att sånt som man köper nu så här års tycker jag att man ska kunna ge liksom ett andra liv ute i trädgården. Det gäller allt från hyacinter, vivor, hortensior. Det tycker jag är kanon. Då är det verkligen värt att lägga lite pengar på. Och de här, tänker ni, funkar de ute i trädgården? Ja, men det gör de faktiskt för det mesta. Det är inte alltid helt garanterat att de klarar sig. Men om man ger dem lite schyssta förutsättningar och gärna vänjer dem lite vid att stå ute. Så att har man, nu har jag ju det lyxigt, jag har ju ett växthus här ute. Har man det, då är det perfekt. Då kan man ställa ut dem där som en liten sån mellantransport ut till trädgården. Annars ska man försöka ha dem lite svalt. Då klipper man bara av allting som har blommat över. Och så behåller du dem lite svalt. Sen planterar du ut dem i trädgården. Så kommer de bli kanonfina där. Men vem har inte drömt om en sån här häck av hortensia som blommar? Det håller jag på att göra ute hos mig. Det kommer bli kanonfint. Lycka till! Hej!